nu ska vi tala om den här boken, Vi begravde våra barn. Det är en alltigenom faktiskt förskräcklig bok, skulle jag vilja säga. Den handlar om barn som gått bort av läkemedel och droger, och det är deras mammor som har skrivit de här berättelserna. Ja, Vi begravde våra barn, det är 27 mammor som har samlat berättelserna, och tre av mödrarna gästar oss nu. Hjärtligt välkomna, Elisabeth Grek, Tina Rydberg och Marie Rickardsson. Det är ju ingen förskräcklig bok i den bemärkelsen att ni beskriver era barn, för det är ju en väldigt fin historia och så mycket kärlek. Det hemska är att de har gått bort i missbruk, helt enkelt. Elisabeth, din son Björn, du berättar om hur det gick till när han försvann till drogerna. Ja, han började röka hasch när han var 13 år bara. Och han höll på i över ett år innan hans pappa och jag fick reda på vad han höll på med. Han kom ut en kväll ur sitt rum och berättade själv för sin pappa att han var rädd för att han höll på att förstöra sitt liv. Och pappan agerade omedelbart och tog honom med sig till BUP. Och sen var det ju fullt pådrag med BUP och psykolog och skolsköterska och kommunens ungdomsteam och allting. Han fick gå och lämna urinprover i ett halvår drygt, och vi trodde att han blev drogfri under den tiden. Senare så visade det sig att under hela sin gymnasietid så hade han knarkat ganska hårt. Han blandade uppåt tjack och neråt tjack i en enda röra. Han blandade också med alkohol och olika lugnande läkemedel. Och vi hade ingen aning. Det var inte förrän på sommaren efter att han hade tagit studenten som jag såg honom hälla i sig 3-4 glas vin på raken och reagerade på det. Det är det som är så lömskt i nästan alla berättelser. Att engagemanget är ju 100% i de här barnen från alla era mammor. Och ändå så har ni liksom inte lyckats, eller vad man ska kalla det för. Eller samhället. Eller hur ser den här kampen ut mot drogmissbruket? Alltså det är ju så oerhört komplext och svårt. Och det tar ju 1-3 månader innan man är fast i ett missbruk. Så det går ju så otroligt fort. Och sen möbleras ju hjärnan om, kan man säga, så att belöningssystemet är det som gör att det här enorma suget tar över hand. Och kärleken till drogerna tar över allt. Mm. Vad heter ditt barn? Kristoffer. Ja. Kristoffer. Och din? Hampus. En gemensam sak också i historien verkar vara att det finns så många ögonblick där det kanske hade kunnat gå annorlunda. Mm. Känns det som. Mm. Delar ni den uppfattningen? Absolut. Mm. Vad var det som fick det att gå åt ena eller andra hållet i de här ögonblicken, anser ni då? Första ögonblicket tänker jag det är att om Hampus hade, när skolsköterskan ringde hem när han gick i 8:e klass och sa att han växer på längden men han går inte upp i vikt. Om man då hade tagit ett blodprov på honom så har man funnit att han leder brist på testosteron. Och då, det var ett ögonblick som jag hade gjort stor skillnad om man hade satt in den behandlingen då. Mm. Och hans pappa visade sig också ha brist på testosteron, så det var ärftligt. Mm. Vad ledde det till då i hans... Man blir ju håglös, orkar inget. Det finns inget välbefinnande. Mm. Så han sa hela tiden att jag känner ingenting. Mm. Ja, har du också något sånt där ögonblick? Nej, jag tror att min son, han var en orolig själ och lite otrygg och lite tonårsosäker, skulle jag vilja säga, som de flesta tonåringar är. Och han sökte något stöd, någon trygghet, och det hittade han i tabletterna. Mm. Och det var benzo, och det tog han för att kunna hålla föredrag i skolan. Och så rökte han lite cannabis också. Det var så det började. Men han började sent. Aha. Hur träffades ni? Hur kom den här gruppen till och hur kom boken till? Det började med att jag via en annan grupp kom i kontakt med mammor 2015 på våren. Och då startade vi en egen grupp om barn som dött till följd av droger och läkemedel. En Facebookgrupp. Ja. Och sen ett år senare kom Elisabeth in, och några månader senare kom Tina. Mm. Och vi hade redan från början här boken tänkt att vi skulle skriva en bok. För jag har skrivit en bok om min son först. Och sen flera gånger. Men när de kom då var tiden mogen. Och vi tre var drivna alla tre, så vi fick till den här boken. Och syftet med boken är vad då? Att visa att vi är vanliga mammor med vanliga barn.
Ja. Finns det någon sån liksom, demonbild fortfarande av att det bara är vissa typer av familjer som drabbas av missbruket? Ja, så var det i mitt huvud i alla fall. Att ja, men det är ingen större risk i vår familj, för det är ingen som super eller knarkar eller slåss hemma hos oss. Och det stämmer ju inte riktigt. Det är ju en av de sakerna som vi vill visa med det här. Vi vill också visa att det är inte enstaka kommuner som inte räcker till. Det är inte enstaka sjukhus som saknar kompetens. Utan det här är ett strukturellt och nationellt problem som måste lösas. Och vilka är bristerna då till det? Nej, men det finns ju många brister, men de i huvudsak och de allra väsentligaste, det är ju det att det är ju en sjukdom, det är ju en vedertagen sanning. Men det behandlas inte som en sjukdom idag, utan vi har ju både sociala myndigheter som har sitt att säga och sen vården. Och vi önskar ju att det ska bli en förändring på detta, så att vården ska ta hand om våra sjuka missbrukare. Mm. Plus att vi ska ta bort den här stämpeln där det är olagligt att använda narkotika. För när man väl har hamnat i den här situationen så är man sjuk. Och då behöver man hjälp. Mm. Och jag tycker vi ska göra som man har gjort i Norge, där man har sjukdomsklassat de här, ja, debatten har ju precis börjat liksom svänga i Sverige där. Mm. Har ni hopp om, eller bedriver ni själva någon politisk kampanj så att säga, för att få ändring på det? Jag och Nancy Söder, som också är med i boken med sin son Leon, vi har varit hos Gabriel Wikströms sakkunniga. Först Juan Pablo Roa och sen hos Lina Glans. Och sen har vi varit på Framtid Stockholm. Men det är tungrott. Mm. Ja, och det är naturligtvis tunga erfarenheten ni bär på. Hur har den terapeutiska dimensionen varit i författandet av boken? Har det hjälpt någonting? Ja. Absolut. Det har hjälpt åtminstone mig personligen. Jag är säker på att det har hjälpt många av de andra mammorna också. På vilket sätt? Att formulera sig, att tänka efter, att reflektera, att sätta ord på det man tänker åtminstone. Därför att ord för denna känsla i att mista sitt barn, det har inte jag lyckats hitta något. Mm. Det är bortom ord. Mm. Vad säger du? Nej, men att försöka vända den här negativa känslan till någonting kraftfullt som man kan försöka att påverka sin omgivning. Och visa, som sagt, vad du sa, att det här kan drabba vem som helst. Det är en sjukdom. Vi behöver återupprätta värdet hos våra stackars barn som har hamnat längst ner på samhällets botten. Mm. Vältalat, och tack för att vi får ta del av de här berättelserna. Den är ett viktigt inlägg i samhällsdebatten. Ja, verkligen. Mm. Vem bör läsa boken, tycker du? Alla. Alla. Vi har börjat. Mm. Tack. Ja, bra. Tack snälla för att ni kom hit alla tre. Tack. Mm.